Nej men hallå där och välkommen tillbaka till en ny video härifrån HP:s omklädningsrum. Vi har spelat lite för Champs i helgen och vi gav ett ärligt försök den här gången. Vi spelade på match där på, ja vad blir det, fredagen som vi streamade live. Och det gick som det gick och vi ska gå igenom och kolla på de matcherna här. Hur det gick efteråt och sådär och lite mer info kring en liten speciell video som kommer imorgon. Ja men det får du i slutet av den här videon. Men som sagt, vi spelade Hurt Champs, vi var live och det var fantastiskt kul. För det var så många inne och kollade, jag tror vi peakade på 80 viewers, så det var ett tag sedan vi gjorde det. Så jättekul för all support. Vi kommer försöka streama i helgen och så vidare. Och tycker du om det, ja, ge videon en tumme upp. Tycker du om att vi håller på med det vi gör, ja, men ge videon en tumme upp. Och så kan du gärna skriva att du gör det också. Men framförallt hörni, vi är mindre än 30 personer kvar nu tills vi når 2000, en riktig milstolpe här i NHL communityt och på min kanal. Så jag uppskattar supporten. Se till att subscriba på kanalen om du inte gör det redan. Och nu tar vi och kollar på de första matcherna i förra helgens Hurt Champs. Så där, då ska vi in med den sista pusselbiten då. Nu spelar vi in lite till tuben. Oh, mm. Där har vi Craig. In med Craig. Så, nu har vi... jag var live i 38 minuter. De fixar laget. Men så här ser det ut. Det var sista. Och så har vi bara kollar för alla nytillkomna tittare också. Så här ser det ut. Gaborik, Forsberg, Eichel. Vi gör så här. Vi kollar lite på de här. Här får ni se alla spelare. De som jag drog in, det var en Bäckström och... Vart fan är han då? Korea... Han är inte ens med. Han har ingen, ja. Ja, en jag inte kan uttala. Det var du som sa det. Jaha, ja, jo, aha, Kingen, du har helt rätt. Jag vet inte vem det är, men jag sa fel. Jag menar när han blir bra. När han spelar i någon av första linjerna. Peter Forsberg! Det är 3-0. Nej, 4-0. Oho. 2-0! Ner. Boom! Erik Karlsson är så här. Erka. Jag har haft så bra fokus även fast jag snackar så mycket. Och så gör vi det där. Jinx. Okej, fokus, vi tar timen. Fokus. Ingen skönt för tacos nu. Fy fan vad gött. Tacos nu. Nu. Så, dubbel. En dubbel macka så kör vi. Nu då. Fokus. Bakom mål gör man mycket mål, Peter Forsberg. Eller ja, det var genidraget där pappa. Google number. Vad var det jag sa? Vad var det jag sa? Det är precis det som kommer att hända när jag inte gör någon mer mål. Och, jag vet inte när de ska gå och lägga sig. De kanske dricker lite vin och sådär ikväll. Jag vet. Why? Och så. Okej, jag ska hålla... Tyst, nu får vi try harda det här. Oh, wow. 97! Ja, 97, det visste jag inte. Alltså, det här spelet är så... Det är så... Det är bra. Men det var lugnt, än så länge. För det är så mycket grejer som händer som jag inte kan rå på. Men här då, Tack. Det har ju passat dit, jag siktar åtminstone. Så, bra!
Amen. Oh. Ja. Ja. Vilken utvisning. Det var en bra utvisning för han. Amen. Se vad han hittar på. Han gör samma. Kolla nu när jag vinner. Men vad är det för pass? Hoppa. Bra vinst. Nu då. Okej, okay, vi vinner den här. Men det är 2 enmålsvinster. Ja, det ska vara så svettigt. Men jag behöver ha mer fokus i början. Mål! Bounce, bounce, bounce. Bäckström! Bra ut med pucken bara. Och... men vad fan blir det? Alltså nu är det igång EA Sports It in the Game. Det är så skevt med platsbyterna ibland i defensiven alltså. Det är så ruggigt skevt med platsbyterna. Ruggigt, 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 ruggigt skevt. Men byt till rätt. Åh, herregud. Alltså det är så jäkla... åh, jag... det är tufft, men jag vet inte om ni vet om. Men man kan ju styra vem man byter till. Och när inte ens det funkar, jag trycker uppåt, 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 uppåt. Och det blir en helt annan spelare. Så är det... åh. Det är så frustrerande att släppa in mål för att spelet packar upp. Det är det här som är tufft med HUT-spelläget. Det känns som att man kan göra allt rätt, men ändå blir det fel. Det är bättre att inte tänka när man pokar än att försöka logiskt sett och tänka. Det är hutt. Men vi fokuserar på matchen här. Oj. Det är läge för timeout nu. Det är det. Vi ska sätta en jäkla press på honom. Den här matchen vägrar jag förlora. Det går inte. Så, öppet mål. Boom! Men, va? Va? Ska åka hemåt nu? Åh, det där är ingen bra försvarsspel. Det här spelet! Herregud. Mycket grinder. Vi ska se här. 8 timmar. Det är bra jobbat. Nu då. Bra. Ja, bra på. Nu då. Men för fan. Röv på dig, Eichel! Där har vi mål i alla fall, tack! Det är också smart. Nu vinner vi i alla fall, nu leder vi. Den här möten nu, han är lite för smart, tror jag, därför han åker på utvisningen. Går 1-4, Lian börjar. Ja, det är tufft det. Ja, det är 1P269. Som King säger, man behöver spela Rivals. Får du champs poäng. När du spelar HUT-champs så får du kvalificeringspoäng i... där har vi mål. I en pot liksom. Ska jag kalla det. I mellan matcherna. När vi... ja, nu disconnectar han. Så ja. 7:e gången gilt. Han fäktades en gång och jag fäktades en gång. Och sen tror jag han fäktades 3 gånger innan det också. Och jag får utvisningen. Ja, jag bor också på Sundsta. Jag brukar gå runt Sundsta kärn ibland. Jag gjorde det senast idag. Åh, fan.
kan ta lite mer om det senare. Vi ska analysera lag och så. Vi ska göra mål också. God morgon. Nu heter jag. Hur får man så bra lag? Man grinder. Grinder, precis. Spelar. Det är det handlar om. Det vann vi. Gött, då ska vi kolla lag och lite grejer då. Nu ska vi se vad vi får försvar här. Ja. Åh, vilket BS-mål. Och jag har glömt att spela in igen. Kyle Connor, vilken man. Vilken man! Köntraren! Rookie! Mina damer och herrar. Rakt bak. Nej. Det är inte. Minus plus minus blir lika med rätt. Vilka mål det har blivit i den här matchen. Fantastiska. Det är alltså Erik Karlsson som styr in den eget mål. Rättvist, ja, det är det. Men det är inte ofta det här spelet är rättvist. I väg med pucken, Dahlin. Där var han där. BS. Han gör det bra. Hans bytespelare är ruskiga. Och jag blir så förbaskad. Däremot så är... Nu behöver han vara mer kylig här. Jag ska bara säga det till Rook. Jag hoppas verkligen inte det... Det var en medveten sökning. Ja, det är som det. Ja, det var ju en liten surtorsk åka på där i sista matchen mot Rookie Liamovic. Han är väldigt bra spelare. Jag hade lite högmod kan jag tycka. Och ja, återigen, när jag streamar, jag tappar fokus. Jag leder matcher eller jag har inte fokus från början att tappa matcher och sådär. Så ska jag börja vinna matcher, ska jag nå de här målen som jag egentligen har? Ja, men då får jag nog börja ändra om i mitt tänk och verkligen fokusera inför varje match och lägga fokus. Och så får vi snacka lite emellan och ha lite breaks där vi snackar om saker och ting. Så får vi göra om jag ska vara competitive på stream. Saksamma, jag hade väldigt trevligt. Det var riktigt, riktigt kul. Och jag spelade de sista matcherna, men jag spelade de matcherna off-stream. Och vi tar lite mer om det i nästa PAX-video som kommer på torsdag. Och imorgon så kommer vi gå igenom lite annat smått och gott som har gjort att det har blivit som det har blivit på slutet och kanske diskutera lite saker och sådär som är aktuella för tillfället. Det blir en väldigt öppen och ärlig video. Det kommer det bli. Och den kommer jag ladda upp imorgon. Så ja, se till att kolla då också. Men fram tills dess och fram tills nästa gång vi hörs får du ha det riktigt bra. Så hörs vi. Hej!